Mitt namn är Desiree Jax och jag jobbar på restaurang Spesso som kreativt ansvarig. Jag håller på med mat, det är det jag gör. Antingen plockar jag svamp eller så plockar jag grönsaker eller så står jag i köket. Det är mitt liv. Min mat består mycket av grönsaker. Jag jobbar alltid, skulle jag vilja säga, i säsong och försöker jobba med små producenter och leverantörer. Jag finner ro i naturen när jag inte lagar mat. Så jag är gärna ute i skogen eller ute på en odling i en trädgård. Jag är med i Svenska kocklandslaget och vi satsar på OS 2024. Och det är enormt givande. Man växer både som människa och som kock. Ja, att få vinna årets kock skulle nog kännas overkligt. Det skulle vara en extrem klapp på axeln för min del. Jag är aldrig rädd att anta en utmaning, jag tycker det är kul. Och varför inte den största då, årets kock?